Ulufar köpte ingredienser till 230 stycken brödbullar. Det kostade 490 kronor. Han tänker sälja dem för 7 kronor styck. Skriv en funktion F som beskriver resultatet av försäljning för x sålda bullar. Så f av x är hela tiden intäkter subtraherat med kostnader. Okej. Och vi har x är större eller lika med 0 men mindre än 200 eller lika med 230. Så att f av x har vi intäkter är ju 7 kronor per styck. Subtraherar med totalt 490 kronor. Då har vi vår funktion. Okej, för vilka gäller att f av x är större än 0 så har vi 7x. Subtraherar med 490 är större än 0. Adderar vi båda med 490. Så har vi 7 av x är större än 490. Dividerar vi med 7. Så får vi x är större än 70. Det betyder att det är mellan 70 men mindre eller lika med 230.